Efter många månader av förberedelser så är det alltså dags idag för Gotland att bli digitaliserat. För idag börjar den stora svenska nedsläckningen av det analoga mark-tv-nätet. Idag blir alltså Gotland den första kommunen i Sverige som helt och hållet går över till digital-tv i det markbundna tv-nätet. De analoga sändningarna i marknätet kommer alltså att släckas ner klockan 9.45. Då blir det mörkt. Då slänger vi stänger ner alla sändare 9.45 och kopplar bort de analoga och kopplar in de digitala, och sen under dagen kommer vi att genomföra provsändningar för att sen under eftermiddagen och senast klockan 18 så ska systemet vara igång fullt ut. Klockan 12.05 går matinén Älskling på vågen. Den kan man inte se om man är gotlänning. Det är helt rätt. Bor man på Gotland kan man alltså inte se Sickan Karlsson och Bullen Berglund klockan 12 idag. Däremot kan många glädja sig åt bättre bild på TV4, SVT 1 och 2 och en allmän tillgång till såväl SVT 24 som Kunskapskanalen och Barnkanalen. Senast klockan 18 idag ska digitaliseringen på Gotland vara klar. Det har varit en diskussion om tillgängligheten. Är det så att 100% av den fasta gotländska befolkningen kommer kunna titta på digital TV? Nej, det går aldrig att garantera 100% tillgänglighet när det gäller radiovågor. Det kommer alltid att finnas någon bakom någon liten bergknall eller ute i kanterna bakom klinterna som kan ha svårigheter att ta emot. När digitaliseringen är klar i hela Sverige så ska garanterat minst 98,5% av den bofasta befolkningen kunna få in digital TV. De som kommer få problem med mottagningen är de som redan idag har svårt att få in de analoga sändningarna. Om man nu inte lyckas framför tvn där klockan 6, vad kan man få för typ av hjälp? Vad finns det för instanser som kan hjälpa en? Vi kommer att ha vår egen kundservice öppen till klockan 12, 24.00 den natten. Så det går att ringa dit och få hjälp. Alldeles säkert så kommer de lokala handlarna vara aktiva sent. Och vi kommer under åtskilliga veckor efteråt åka runt med egna mätbilar och försöka verifiera om det är ett svårlöst problem någonstans. Och vi ska tillägga att det ytterligare i 2 veckor går att se ettan analogt på Gotland. Och som kort väderprognos, det blir soligt på många håll i söder idag medan landets mellersta och norra delar berörs av ett nederbördsområde. Det ger tidvis mulet och regnigt väder. På norra Västerhavet så blir det blåsigt, efterhand också kulingvindar. Nu, John, din tur att ta över. Ja, som ni hörde i nyheterna så är det alltså en tv-historisk dag idag eftersom de analoga sändarna de släcks ner på Gotland. Jonas Björnstjärna är på plats i en tv-affär i Visby. Det är ganska tomt bakom dig, men jag har varit öppet länge. Hur är stämningen på Gotland inför detta? Ja, stämningen har svängt från att vara ganska negativ till att bli mer positiv. Är det inte så? Här är en konsument. Jo, jag har varit väldigt negativ egentligen väldigt länge, men sen var det så här då för 14 dagar sedan att jag ändrade lite inställning här, så att vi kan jag köpte ett par boxar. Och så sen har det blivit så bra nu tycker jag, för då använde jag fjärrkontrollen till boxen och sköt tvn så att säga. Så tvn är min monitor och så har jag flera boxar, för det går inte att klara sig med henne inte. Varför var du negativ från början? Ja, för egentligen visste jag nog för lite, det var det. Och nu har jag pratat med, om man säger, leverantörer av olika slag och Terracom och så här, och boxinformation. Och då får man en annan bild. Mm. En annan bild får man, Kenneth Karlsson. Vad är det man får egentligen för pengarna? Man får en bättre bild framförallt. Man får ett bättre ljud. Sen tekniken i sig själv är ju ett framsteg. Vi är ju inne i år 2000 och vi ska ju inte ta det tillbaka i alla fall. Men om det nu om några minuter blir så att en del inte kan se, åker du ut och hjälper dem då? Självklart gör vi det. Vi kommer både åka ut, vi kommer ha telefonservice och vi kommer förvänta oss att kunderna kommer in med sina boxar. Så att vi har full beredskap för det här. Och boxar finns det, och information har alltså betytt väldigt mycket. Är det så? Ja, det är jättetydligt. Alltså, kännedomen här på Gotland är faktiskt över 90%. Och i takt med att kännedomen har ökat så har också frågorna blivit annorlunda. De är mycket mer praktiska nu. Från att ha varit... Ja, för ett år sedan så handlade det väldigt mycket om varför ska vi göra det här och är det verkligen nödvändigt och så vidare. Men nu, man accepterar det, man tycker till och med att det är bra, och nu handlar det väldigt mycket mer om vilken box och hur ska jag plugga in den och hur gör kanalsökningen. Folk är förberedda. Men alla har inte råd. Björn Jansson, du är kommunalråd här och har pengar till de som inte har råd. Berätta.
Ja, det finns en del barnfamiljer som har sökt socialbidrag för att kunna skaffa sig en box för, ur barnperspektivet, och det har vi beviljat antal. Men det finns ju ingen generell rätt att få det, utan vi prövar varje fall för sig. Varför har ni tyckt att tv är en nödvändighet för barnfamiljer? Ja, vi har resonerat som så när vi, att tv det ska små barn ha möjlighet till. Det blir någon sorts diskriminering om de inte kan ha varit sett på tv, om de kommer på förskolan, dagis och i skolan. Så att vi tycker att det är viktigt för en del barnfamiljer som lever under väldigt knappa förhållanden. Tack ska du ha. Och om några minuter, ja det är bara 2 minuter kvar, då kommer Teracom att stänga av. Teracom, ni har ansvar för att det analoga nätet alltså slocknar. Vad är det ni kommer att göra om 2 minuter? Då stänger vi av sändningarna för att våra killar uppe på stationen behöver koppla bort den analoga utrustningen. Sen så kommer vi också att flytta om på SVDs kanaler så att de kommer till en lägre frekvens, vilket gör att det blir enklare att ta emot de kanalerna. Plus att vi även på södra Gotland kommer att byta ut lite sändningsutrustning och på det sättet öka effekten söderut och ytterligare förbättra mottagningen. Det låter som du har läget under kontroll. Känns det så? Ja, det känns väldigt bra. Vi är väl förberedda på att det ska bli en smidig övergång nu till digital tv i Gotland. Stå kvar här för du ska få visa vad som händer på den apparaten om en liten stund. Men Sven Bolin, du har beställt den här tjänsten Sveriges Television Senior Advisor. Vad är det för någonting? Ja, jag är samordnad digital tv-frågorna när det gäller informationen på SVT. Mm. Och du är kund, beställare av detta. Förstår tittarna skillnaden? Det vet jag inte, men vi har ju en relation givetvis till Teracom. Och det är de som ska göra det här tekniska jobbet och se till att det här fungerar. Mm. Och ni ska få pengar över till program? Ja, det är en lång process innan det här ger någonting. Vi har ju dubbla sändningar ett antal år fortfarande och vi har dubbla kostnader. Men någon gång efter 2013, säger man, då är vi i kapp, så att säga. Och då kan det bli pengar över. Men om de går till program eller vad som händer, det är alldeles för tidigt att säga. Jaha, så det är inte säkert att det blir så som man tror? Nej, men det vi kan se är att vi får ett nät som har flera kanaler. Vi får alltså en billigare distribution. Vi får en mycket modernare distribution. Okej, och nu säger vi adjö till den gamla distributionen. Vi har sekunder kvar, Christer. Om vi tittar på den där bilden nu. Så 9:45 stängs alltså det analoga nätet efter 50 år. Det är en historisk dag idag. Ja, det är en historisk dag. Och det är lite pirrigt i magen, må jag säga, men det känns som att det kommer gå bra. Men det har varit kritik. Bara för en vecka sedan så var det många som inte kunde se någonting. Det är så att vi kan inte utlova att vi kan täcka in varenda kvadratmeter av Gotland. Men vi kan utlova att det blir minst lika bra täckning digitalt som analogt. Och nu är klockan 9:45. Bilden är kvar. Vad händer egentligen? Ja, de kanske tvekar uppe på Follingbo. Där försvann den. Just det. Och nu startar ett omfattande jobb där uppe för att då koppla bort sändningsutrustningen, den analoga, som inte behövs längre. Plus att vi ska göra de här justeringarna så att det blir bra mottagningsförhållanden, ännu bättre för konsumenterna. Sven, nu är det så här, Sven Bolin från Sveriges Television igen, att ni fortsätter att sända en kanal analogt. Ja. Varför det? Ja, det beror på att installatörerna ska hinna med alla som inte har hunnit med så här långt. Det handlar om att ställa om kabelnät. Det handlar också om att hjälpa enskilda med att få upp boxarna och koppla in dem om inte man kan, om man är sent ute. Vi vill ju att det ska finnas samhällsinformation och nyheter även under den här perioden då vi går över. Mm. Vilken hjälp kan ni ge under dagen? För idag kommer telefonen att ringa, gissar jag. Ja, vi har laddat upp för att svara på en hjälptelefon 0771 10 11 00. Och dessutom finns vi nere i biblioteket i Almedalen där vi kan tala med de som vill prata med oss. Och vi ska hjälpa till där och svara i telefon, ta emot pressen och så. Vad räknar du med för frågor? Ja, frågorna, det blir praktiska frågor. Det blir, om jag ska ta erfarenheterna igår och i förrgår när vi var här ute på stan, så är det hur gör jag kanalsökningen ikväll för att få in SVT:s kanaler. Och då är det praktiska instruktioner, tryck där och där, tryck på meny, tryck på info, så här fungerar fjärrkontrollen till boxen. När kan man börja söka efter sina nya digitala kanaler? Ja, det är så att nu jobbar Teracom och redan under eftermiddagen så kommer kanalerna igång. Och senast 18 är det sagt, men gissningen är ju att vi är igång en bra bit före 18, så att Östnytt 17:55 tror jag vi kommer att kunna se.
Och inte bara Östnytt, övriga Sverige kan ju fortsätta titta både på regionala och riksprogram. Det händer inte hos er ännu, det har hänt på Gotland alldeles nyss. Vi säger godnatt Gotland eller god morgon Gotland, det återstår att se vilket. Ikväll klockan 17.55 är det regionala nyheter, men hela dagen är det tv-program. Börja titta så fort det går. Vi lämnar tillbaka till studion, tack från Visby. Ja, det var lite tv-historia där när ni såg att tv-rutorna blev svarta eller blåa. En historisk dag idag, Anna. Ja, det kändes det något speciellt? Härligt att få vara med om det. Det var en historisk dag även ur allvarliga aspekter med tyska valet förstås. Mm. Väldigt oklart valresultat, väldigt jämnt valresultat och det är ingen som vet än vem som kommer att bilda regering. Mm. Fick effekter på börsen såg jag där i ja. Tyskland. Nu ska vi se, den har ingen på, men kanske jag ska sätta på mig. I Frankfurt har börsen, började börsen i alla fall med en nedgång på 2% och i valutahandeln i Asien som började tidigt så var det en nedgång för euron också. Men vädret är sig likt. Vädret är sig likt, jo på lite. Det blir soligt i öster i alla fall men lite regnigt och blåsigt i norr. Mm. Ska du titta på IFK Göteborg, Djurgården ikväll? Ja men självklart. Någon av dem kanske tar guldet eftersom inte AIK gör det. Ja, det är en helt annan historia. Tack ska ni ha för denna morgon, denna historiska morgon, när alltså digitala nätet på Gotland öppnade för fullt och det analoga släckte ner. Imorgon bitti så möter ni bland andra Cecilia Hagen som berättar om sin nya bok. Claes Östergrens nya bok blir recenserad av Jukik och Juk. Så det finns all anledning att se God morgon Sverige även imorgon bitti. Hej då.